Avestasonen Ernst Steingruber kom från Österrike till Sverige i slutet av 40-talet för att studera svensk jordbruk. Siktet var inställt på att bli agronom. Snart fann han sin stora kärlek Sonja och några år senare kom den första lilla trucken till världen. Nej, vad fan står det? Den förstfödde sonen Christer ska det vara. Ernst körde varubussen i Färnebo och lärde känna traktens folk. Han blev betrodd och fick låna 5000 riksdaler av bönderna för att köpa sin egen buss och satsa på flyttbranschen. År 1959 köpte Ernst Avestaåkeriet Gustafssons Trafik AB. Och så var Ernst Express aktiebolag ett åkeri med ett 15-tal lastbilar och bussar. Man körde bland annat grus och betong och plogade vägar genom den natursköna Avesta. Men huvudkunden var det Jonssonägda Avesta Järnverk. Ernst Express var i början på 60-talet södra Dalarnas största privatägda åkeri. Och även på den tiden så trivdes personalen. Nej gubbar, nu är det dags att lämna över till nästa generation. Varje dygn kör vi närmare 400 godstransporter till våra industrikunder över hela landet. Våra fordon avverkar tillsammans en sträcka motsvarande ett varv runt jorden varje dag. Vi är stolta över våra yrkeschaufförer som är prisade för sitt körbeteende, vilket både ökar trafiksäkerheten och sänker utsläpp av växthusgaser. Den rutinerade trafikledningen i Avesta tar emot beställningar och planerar optimala rutter för våra hundratalet fordon dagligen. På Truckservice har vi servat Avesta Järnverk i drygt 20 år. Vi sköter alla interntransporter med ett hundratal fordon och 125 medarbetare. Våra truckar går dygnet runt, 7 dagar i veckan, hela året. 110 000 timmar rullar våra truckar årligen. Och under den tiden förflyttar de sig 770 000 mil. Vi lyfter 20 miljoner ton årligen vid Avesta Järnverk och ytterligare 200 000 ton vid Stora Ensos lager i Nordanö. Detta motsvarar 340 000 fullastade långtradare. Vi ser till att industrin får sina råvaror och kan leverera sina produkter med 100% leveranssäkerhet.
lever upp till våra kunders högt ställda krav på trafiksäkerhet, miljö, arbetsmiljö och service med god marginal. Ernst Express, det gröna åkeriet, är ett av landets klimatsmartaste transportföretag. Truckservice firar 20 år. Ernst Express, det gröna åkeriet, firar 60. Välkomna!